Det sker en snabb utveckling inom eVTOL, alltså flygfarkoster som kan starta och landa vertikalt. Här är de 11 intressantaste eVTOL-farkosterna. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, eVTOL och drönare. Prenumerera gärna för att inte missa någon av kommande videos. Vertikal start och landning är ju inget nytt. Det finns ju helikoptrar. Men med eldrift så erbjuds en del nya möjligheter, till exempel lägre buller och lägre driftskostnader. Och naturligtvis att man byter från jetbränsle till el är ju en stor poäng i sig självt. Hundratals bolag tävlar just nu om att bli en av de första inom just sin nisch. Fokus verkar ligga på att ta sig förbi bilköer till och från flygplatser och stora städer. Så kanske är inte Norden den mest attraktiva marknaden för de här aktörerna. Dels har vi inte så stora städer och vi har också väl utbyggd spårtrafik så att man kan ta sig förbi de här bilköerna ändå. Till skillnad från i alla fall många amerikanska städer. Men går det bara att få ekonomi i det så är eVTOL en spännande tillämpning även för regionalt resande. En interregional resa, till exempel mellan Göteborg och Karlstad, från stadskärna till stadskärna, skulle kunna gå på under en timme jämfört med 3,5 timme med bil eller 2,5 timme med tåg. Så det är en rejäl tidsvinst där. Inom regionala resor, till exempel Torsby till Karlstad, antingen till Karlstad centrum eller till Karlstad flygplats, skulle kunna gå på 20 minuter jämfört med 1 timme och 1 kvart med bil eller 1 timme och 3 kvart med tåg. Det blir många väldigt intressanta reseupplägg som öppnar upp sig, särskilt om man kombinerar eVTOL med vanligt regionalt elflyg. Energiförbrukningen hos de här eVTOL-flygfarkosterna är naturligtvis väldigt relevant att titta på, även om ingen gör det än. Hur ser det egentligen ut om man jämför med att åka elbil eller eltåg? Jag har ju tidigare kommit fram till att vanligt, så att säga regionalt elflyg, bara drar lite mer energi än om man väljer att åka tåg samma sträcka. Men det borde ju rimligtvis gå åt mer energi att starta och landa vertikalt, så vi ska titta lite grann på det. Och när jag har räknat på det här, gjort de här överslagen för de här farkosterna jag strax kommer gå igenom, då har jag antagit 70% kabinfaktor och 30% batterireserv. Det här blir inte helt korrekta beräkningar och det blir heller inte helt rättvist för att de här flygfarkosterna är lite olika. Men det ger i alla fall en uppfattning om vilken energiförbrukning vi ligger på ungefär. Jag försökte göra en topp 10-lista. Men när jag hade kommit ner till 11 så kunde jag ju bara inte ta bort ytterligare en. De här är alla tillräckligt intressanta för att nämna, tycker jag. Så, här kommer de 11 mest intressanta eVTOL-flygfarkosterna. På plats 11 har vi kinesiska Yiheng 216. Yiheng var en av de första som visade upp en fungerande eVTOL redan 2017. Dagens Yiheng 216 är en vinglös flygfarkost av multikoptertyp, alltså lite som en uppförstorad leksakskameradrönare. Den verkar nu vara nära certifiering med ett flertal lyckade demonstrationer och en uppvisad produktionsanläggning. Räckvidden är bara 3,5 mil trots att batteriet är på 110 kWh, alltså ungefär som de allra största batteripacken i elbilar. Det gör en elförbrukning på 1,6 kWh per passagerarkilometer. Det är 12 gånger högre än om man hade åkt elbil eller 160 gånger mer än om man hade åkt elcykel. Den här väldigt höga energiförbrukningen gör att jag känner mig högst tveksam till storskalig användning av den här vinglösa tekniken mitt i brinnande klimatkris. Praktiska tillämpningar inom vissa nischer, till exempel brandbekämpning i höghus, det skulle däremot kunna vara relevant.
Volocopter Volocity på plats 10 är vinglös liksom i häng 216 men har propellrarna ovanför passagerarhytten och fler av dem. Här uppges räckvidden till 27 km, alltså ungefär samma som i häng 216. Men tyvärr har det varit helt omöjligt att hitta något om storlek på batterierna eller någonting om energiförbrukning. Och det känns som att det kan vara med mening, för siffrorna på konkurrenten från iHang är ju inte särskilt uppmuntrande. Och det kan nog skrämma bort en del investerare och myndigheter om de får reda på att det går åt 12 gånger mer energi att åka jättedrönare än att åka elbil samma sträcka. Volocity beräknas vara i kommersiell drift 2023. City Airbus Next Gen har vi på plats 9 och Airbus är nu med i matchen om än sent. Deras City Airbus Next Gen har 4 säten och 8 mils räckvidd. Flygtester ska börja 2023 och certifiering väntas till 2025. En speciell egenskap med denna är att både propellrarna och alla ytor på vingarna ska vara fasta. Jag förstår inte riktigt hur den styrs då när den flyger horisontellt, men det kommer väl ge sig antar jag. På plats 8 har vi Katla som faktiskt är en svensk aktör inom EVTOL. De har precis börjat en del pilotprojekt med sin lastdrönare i betydligt mindre storlek, men har planer på att skala upp den i storlek för persontransport. Mer information finns inte än, men visst är det en vacker skapelse. Vi håller tummarna för att de lyckas. På plats 7 har vi iHang VT30. Här har vi då återigen kinesiska iHang som har nyss släppt en nyhet om en EVTOL med vingar och längre räckvidd. VT30 ska ta 2 passagerare och ha en räckvidd på hela 30 mil, alltså nästan 10 gånger mer än iHang 216 och högst av alla EVTOL-farkoster med vingar som jag har sett. På plats 6 har vi Kitty Hawk Heaviside som väl får sägas vara en udda fågel i sällskapet. Här verkar det handla om att skapa så mycket flygglädje och effektivitet som möjligt för en person snarare än en kommersiell framgång. När alla de andra på sin höjd har renderingar eller konceptskisser eller oändligt försiktiga provflygningar med sina prototyper så gör Kitty Hawk riktigt avancerade flygövningar. På plats 5 har vi Archer Maker. Amerikanska Archer Maker har vingar, 2 säten och en räckvidd på 9,5 mil. Det vinklar fram de främre rotorerna. De bakre stängs helt enkelt av när vingarna har tagit över lyftkraften. Batteripacket är på 74 kWh, ungefär som en elbil, vilket ger en energiförbrukning på 0,39 kWh per personkilometer. Det är 3 gånger mer än en elbil, så ingen riktig höjdare energimässigt det heller, även om det är mycket bättre än de vinglösa farkosterna. Archer har, precis som svenska Heart Aerospace, fått United Airlines som investerare och kund. 2023 ska serietillverkningen vara igång. På plats 4 har vi Volocopter Voloconnect. Tyska Volocopter har i år släppt uppgifter om att de planerar en EVTOL med vingar också, för 4 passagerare och med räckvidd på 10 mil. Det är samma historia som med Volocopter Volocity. Jag kan inte hitta några uppgifter om batteristorlek, så det går inte att räkna på energiförbrukningen. Personligen gillar jag verkligen den här designen. Det är något fågligt över den som är vackert. På plats 3 har vi brittiska Vertical Aerospace VAX4 som har en räckvidd på 16 mil och kan ta 4 passagerare med ett 216 kWh stort batteri, vilket gör en energiförbrukning på 0,34 kWh per personkilometer, alltså ungefär i klass med Archer. De ska ha sålt 1000 farkoster redan och ska vara på marknaden 2024. På andra plats har vi tyska Lilium med 6 passagerarsäten och en ännu mer nytänkande design än vad vi sett hittills. Hela 36 elmotorer sitter på vingarna som kan vinklas från vertikalt till horisontellt.
En fördel med så många motorer är att de blåser över en stor del av vingarna, vilket skapar lyftkraft redan innan lufthastigheten i sig själv skapar lyftkraften. De menar också att det här håller bullernivåerna nere. Räckvidden uppges till 25 mil och batteripacket ska vara på minst 300 kWh. Energiförbrukningen hamnar då på 0,2 kWh per personkilometer om nu batteripacket stannar på 300 kWh. 0,2 kWh per personkilometer är mer än en elbil som ligger på ungefär 0,13 kWh per personkilometer. Men så brukar ju flyg kunna köra en kortare sträcka än bil med fågelvägen, så skillnaden minskar. Och här tycker jag att energiförbrukningen hamnar tillräckligt lågt att det i alla fall går att diskutera hållbarheten i EVTOL-flyg. Särskilt om det är sällanvändning det handlar om och inte daglig pendling. Lilium kommer inte sälja sina flygfarkoster vad det verkar, utan bygga upp sitt egna flygbolag. 2024 säger de att de ska vara redo för trafik. Och på första plats har vi Joby Aviation som är ett amerikanskt bolag. De vinklar fram samtliga propellrar efter att de har dragit upp farkosten i luften och låter vingarna ta över lyftkraften. Farkosten har 4 passagerarsäten, 240 km räckvidd och ett batteripack på 200 kWh. Det betyder en energiförbrukning på 0,21 kWh per passagerarkilometer, alltså i princip lika med Lilium. Joby har visat ett par videos där farkosten verkar ha en förbluffande låg bullernivå. Och det här är naturligtvis oerhört viktigt om vi ska ha de här farkosterna att starta och landa i våra städer hela tiden. Liksom Lilium så avser man att skapa sitt eget flygbolag och ska vara igång också 2024. Tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video.